för hårda arm, aldrig som förut. Förr i tiden kunde jag göra dröm, fast utan att fan. Okej, byt dina batterier nu. Thomas, jag kör lite privat rundor. Jag är så fort, jag kan byta till... Oj, vadå? Medan du går ut och byter till online så ska jag fixa det här. Nej, jag kör en kort runda som gick online. Medan Sida så väntar jag. Jag måste en skönt. Jag kör en runda för content. En runda som är... Men kör några runder själv om du vill så kan jag komma ner sen och göra ja, online. Ja, det är det jag... Det var jättebra älskling. Så, nu har jag bytt batteri. Ja, just det. Kommer du? Nu känns det, men jag får skriva nu. Jag kör fan med någon. Så nu kör jag ett isbrex. Som jag har flyttat i det här. Som jag lyckats. Nu har jag full screen, så nu kan jag köra bäst. Nu är jag Anakin full potential. The chosen. You were the chosen one. It was said that you were destroyed as if not joined them. Åh, det där är det jag brukar göra. Istället för att se på det där ju. Jag har ångestkastet att kunna nå på en sån här värld av natt. Nej, jävla Hej, bye bye, Tommy. Tommy. Min konsol laggar som helvete. Laggar. Ja, den laggar som helvete. Jag kan inte göra det nu. Jag kommer ta på det snart. Men vi tar på det nästa här. Undra, men då går vi efter Easter Egg. Så, nej, just det. Just det. Åh, nej. Det går ju inte. Åh, jag vill köra. Nej, just det. Jag kan köra singel.
Nej, ja, nej. Jag tänkte, jag måste överköra min multitrade, då kan vi köra en mot en. Och jag kör någon minut. Men, fan, jag gillar inte det. Men det här är den snabbaste. Eller, det här är peak speed. Acceleration är speed i det här. 5, 3 runder. Okej, okay, det här är bästa mappen för det här. Just det, där så, det här är en bra fråga. Ja, det där var så nej. Sväng ut på grasset och nu tar jag dig. Yes, my shot. Fan. Så låg det på YouTube-reklam. När de hade en dator, så var det till som hade en dator. Och sen så gamade han. Och sen så när, just det, och sen när spelet, sen gick internet av. Och så sa han bara, fan, jag skulle ha rageat. Jag hade rageat om internet. De har försökt knappt skjuta mig. Jag har inte förlorat ett enda liv nu. Men de missar några saker. Okej, där tog jag 11 points. Fan. Jag skulle, eller om internet, eller om wifi skulle gå loss. Om wifi skulle gå i mid. Han körde ett spel. Och sen i mitten av matchen så gick wifi av, så start, så att spelet kunde inte köras mer, så det kom upp en wifi av logo. Och så bara fan. Yes, död. Så bara fan. Jag skulle ha rage shot. Om jag hade kört Battlefront, Star Wars Battlefront 2. Och sen så hade det varit wifi loss, och så hade, och så hade det pausat mitt i en galaktika sovrunda. Och då skulle jag rage chat. I had rage for Battlefront if the wifi. Nej, det är bara 2 kvar. Det var den sista. Jag har 11 poäng hittills. Nej, du byter riktning. Jag ser på mappen. Jag ser på min map. Yes, då. Åh nej, jag har 1 liv kvar. 12 poäng. Men jag kommer nog säkert döda den där jäveln. Och om wifi skulle stängas av nu och sådär kraschade, då skulle jag rage-quitta. Då hade jag rage-quitta. Jag hade rage-quitta. Inte rage-quitta. Rage-quitta där.
klockan 13:12. Det var allt. Låter det där.